Alltså, det är kul med lite variation, så ibland flyger man i gulfen, ibland flyger man här. Håller med. Shooter taxar. Så får jag hoppas att jag inte stör någons landning bara. Det här med brist på radiokommunikation, alltså jag borde tänkt på att uppgradera SRS, men jag tänkte att du ville ha in mig så fort som möjligt. Så. Ja, nej, det är ingen vits. SRS är ju väldigt trevligt å andra sidan att lyssna på, men nej. Jag flyger för sällan multiplayer i DCS, och, eller jag flyger PvP multiplayer för sällan. Och jag tycker ju det är roligt, det är bara det att jag gör aldrig, därför att jag tycker inte att... Ah, never mind. Jag är i alla fall 10 mil från målet. Kvitterar. Och jag håller mig under 20 meter hela tiden. Jag kommer nog få vara lite mera ambitiös och hålla mig under 50 i alla fall. Ja. Hur långt är det till målet härifrån förresten? Det är drygt 20 mil. Jag tror det är typ 25 mil för dig. För ditt mål är lite längre bort än mitt. Men det är samma brytpunkt fram, till brytpunkt 3. Och sen har vi olika brytpunkt 4. Kvitterar. Så... Precis. Vi hade egentligen kunnat åka samtidigt, fast... Jag ville upp så fort som möjligt, så jag startade innan jag fick någon bekräftelse på att någon hade fått mitt meddelande. Det är lugnt. Så. Då ska vi över till Aktpos B3 då. Som ligger... Jag borde kunna hålla åtminstone zon 1 hela vägen i så fall. Bränsle borde inte vara ett problem. När kör max släkt, då håller du ungefär max 0,8 hela tiden. Det är ju... Prima. Fast då kan jag ändå använda zon 1 lite i början som för accelerationen skulle i alla fall. Ja fan, jag ska använda typ zon 3 för acceleration. Kvitterar att målet är ungefär 22 mil bort för brytpunkt 3. Nej, 25 mil från start. Från brytpunkten... Jag får in att brytpunkt 3 är ungefär 22 mil här, men ja. Ja. Okej, okay, jag tror du sa från brytpunkt 3. Nej. Utan från där jag är. Jag uppfattar målet är 22 mil från brytpunkt 3. Nej, det hade varit en väldigt lång flygning. Precis. Problemet är att jag har solen i ögonen också, men det... Ett ja, mindre bekymmer. Alltså, zooma in på S-in hela vägen. Så jag har det flygläge lit. som med Drakkajarn också tillåter mig att ha viss situational awareness också. Jag vet hur bra MIG-piloterna på den här servern är. Jag vill kunna svänga undan innan de skjuter det i alla fall. De är faktiskt ganska kass. Den enda som har fått vad en kill... Vad fan har hänt med dem då? För senaste gången jag flög mot dem så var de bra. Han har inte 51 kills, utan det är fel. Det är fel på scoreboard. Han har inte 51 kills. Nej, alltså de jag som flyger just nu scoreboard. Har inte gjort säkert mycket. Ja, men de som flyger just nu har inte gjort säkert mycket, kan jag säga. De har varit ganska osynliga för mig i alla fall. Så, jag är 5 mil från målet nu. Kvitterar. Jag ligger på ungefär 50 meter över slätten, så kör vi, går ner till max släkt, sådär. Nästa kampanj är 47, kommer för övrigt antingen gå tillbaka till Viggen eller till eller använda A4 Skyhawk. Jag har inte riktigt bestämt för vilket ännu. Viggen är lite trevligare. Vad sa du? Oj, 205 för 10. Den måste jag tyvärr ta. Oh, tally 2. Holding hands. Jajamensan, får se om jag kan få båda i en på en gång. De är i formation. Ha kul. Fox. Jag fortsätter mot målet så länge.
Splash. Two. Fan också, den första gick mot... Jag hade låst på den ena, men roboten gick på den andra. Så båda robotar träffade ettan istället för att de fick en var. Ah, ja, nu är jag i alla fall på väg bort från målet. Gott så. Vad är dåligt. Wow! Kraftledningar! Undvik dem, tack. Jag flög under dem faktiskt. Mm. Nej, jag har i alla fall inga jaktrobotar kvar nu. Så det här blir intressant. Jag har inga jaktrobotar kvar. Okay. Och den här miggen jagar mig åt fel håll. Fan, det hade varit så himla bra. Ringen var på den ena, jag sköt. Jag satte ringen på den andra. Jag sköt och båda gick för... Du gjorde i alla fall inte det misstag jag gjorde igår. Igår lyckades jag med bedriften att... Jag har visuellt på okänd kontakt klockan... klockan 10. Han verkar gå in för intercept. Han flög in i ett träd. Vänta, jag behöver ta en titt på vad fan det här är för någonting. Förlåt att jag avbröt. Förlåt att jag avbröt, men han... Han flög in i ett träd. Jag såg en explosion bakom mig. Och ingen... Fan, jag tappade bort honom. Yes. Ah, ja, jag fortsätter mot målet. Så. Får jag se honom igen, så... Fokusera på att bara ta det till målet nu. Nu är jag... Oj! Okej, nej, där. Jag tog inte in ett träd. Jag undvek nyss en robot på något sätt. Jag vet inte om ni inte träffade mig. Men nu flyger vi härifrån. Det ser ut som antingen F5 eller MIG flyger jämsides. Be om en bugger upp. Så den här explosionen var alltså en jaktrobot som träffade ett träd, inte honom. Men, nu flyger jag in i solen, så en robot borde inte få loss mig. Nu är jag ganska trygg faktiskt. Mach 1,1 på 20 meters höjd med solen framför mig. Jag har tappat bort honom, det måste ha varit den där femma som gick in för visual ID. Skit i bara. Nej, alltså om jag ska ta mig fram till målet så behöver jag också hålla viss koll på vad som finns runt omkring mig. Jag kan inte bli nedskjuten bara för att... Bara. Jag kan inte bli nedskjuten on approach för... bara för att jag är slarvig med min situational awareness. Nej, men lyssna på AWACS och fokusera bara på att ta det. Jag får inte in AWACS. Vilken specialkanal ligger han på? Nej, men du får manuellt vrida in 252. Jag sa ju det. Jag har som sagt inte SRS, så jag vet inte hur man gör det utan SRS. Du vrider på den där grejen till vänster om höjdmätaren tills det står 252, så trycker du på minusknappen på radiopanelen. Den sortens uppmärksamhet kan inte jag ge just nu när jag flyger så här lågt. Utan då får jag klara mig utan AWACS. Då är det i alla fall lärt dig för nästa gång. Så, 2 mil från målet. Jävlar vilken stark radarskärm det där var. Den vrider man ner. Så. Fan, det där borde ha varit 2 kills alltså. Jag är besviken. Universum är aldrig skyldig dig några tjänster. Just saying. Så. Bombkapsel är iväg. Gott. Jag befinner mig ungefär 6 mil från brytpunkt 3. Gött. Lite väl högt också. Hela 60 meter. Så kan vi inte ha det. Blir låst bakifrån. Ah, jag träffade. Fuck. Ja, det var den jäkla miggen. Kriteras. Jag såg den bakom mig. Ja. Men, vänta bara tills mina BKs träffar målet. Ah, jag har ingen motor eller något sånt. Så, precis. Då var den nertagen. Jag ska försöka få dem att skjuta igen. Var det 251? 252. Request bogey dope.
Jag har hittat en liten flakdel här där jag tror att jag kan använda. Där. Du kan också bara peka nosen lite uppåt och aktivera attityd-hållning. Ja, det var det jag gjorde, men det är en flat grej, så jag flyger inte rakt ner i marken. Dock så går den inte högre än 159, min. Nu. Du har vänta, två vred. Ja, jag märkte det. Precis. Så, 2,5. 2. Så. Klart, 2,5,2. Och sen så nästa knapp var... Minus. Klart. Yes. Kontakt AWACS. Härligt. Nu kör du så fort du kan mot målet. Uppfattat, zon 3. Jag har... Det är en MIG där någonstans. Väster om brytpunkt 3 har vi en MIG, så du måste försöka hålla dig undan. Jag har två kontakter i närheten. Mm. Försök inte skjuta ner dem bara, ta det är Viggen bara. Det är åtminstone en Viggen. Och den andra är antagligen en F5, så jag har sällskap här. Bra. Ja. Det vill säga, strunta i dem bara. Hoppas att de skjuter på dem istället. Precis, strunta i dem bara, ta dig förbi. Står över till Anf, ligger 30 från brytpunkt. Någon borde säga åt den där Viggenplanet att han ligger för högt. Det är åtminstone 100 meter. Nu jävlar. Då övergår jag till jaktrollen och litar på att du slår ut målet. Vi får se. Jag kan ändå inte... Eller vänta lite. Nej, jag skulle kunna ta en sån här automatisk... En F5 och en Viggen, de borde ha visuellt på mig om de inte är jävligt blinda. Så jag går ner till zon 1 då, för att inte slösa allt för mycket bränsle. Jag vill ta mig hem också. Nej, det finns inga automatiska som har SA2 som mål. Radarkontakt klockan 5. Eller störkontakt klockan 5, men jag tror att det är F5-ans radar som plockas upp. Så. 5 kilometer. Jag slår över till brytpunkt 4 då. Ja, lycka till. Jag är 8 mil från brytpunkt 4. Kör full rulle. Så fort de här SO2 är nere, då kommer B-52 och bombarderar fiendens flygbas och då har vi vunnit. Låter kul! För B-52 alltså. Ja, för oss också. Är det egoistiskt av mig att säga att jag hellre skulle vara den som fällde bomberna på fiendens flygbas? Ja, det kan vi också göra om du vill. Inte just nu. Vi kommer behöva slå ut det här målet oavsett, så... Precis. Då gör vi det. Ja. Men jag säger bara, det skulle inte vara första gången jag laddade på 16 stycken Virgo och... Mitt favoritminne från den här servern är faktiskt någon gång då jag flög vilse och råkade hamna bakom fiendens linjer och hamnade i linje för fiendens AWACS. Jag hann precis skjuta 4 robotar. Jag bara tömde alla mina robotar mot fiendens AWACS innan SA-15 plockade mig. Vi befinner mig 6 mil från fiendens, eller från brytpunkt 4. Och man fäller de här på 20 km till 10 km, eller hur? 10, nej. 10 km är max räckvidd. Om du har max 0,9, om du har max 0,9, 500 meters höjd över marken, så kan du fälla på 10 km. Okej. Okay. Men, du får garantera träff. Även om SIN inte ser att du är inom räckvidd, så fäll på 10, max 0,9, 500 meter över marken. Får du garantera träff. Jag börjar närma mig 5 milsgränsen i alla fall, så snart kommer nedräkningen.
It's the final countdown. Har de fixat... Nevermind. Jag tänker inte riskera någonting nu genom att starta nej, Walkmanen. Ingenting. Bara döda fienden. Alltså, anledningen till att jag säger det är för att det var någon bug där Walkmanen kraschade spelet. Och det vill jag inte just nu. Nej. Det har varit obra. Jag har visserligen radarsignal, men jag misstänker att de flesta av dem kommer från målet snarare än någonting som faktiskt vill skjuta på mig. We are in the pipe, 5x5, 40 km, zone 3. Någonting har låst upp på mig. Bakifrån eller? Nej, klockan 2. Så jag kan skaka av med den låsningen, för vad den är kan inte skjuta. Ja, flyg bara lägre. Way ahead of you, flyg, mate. Flyg så lågt du vågar. Jag ligger på 20 meter, så... Ja. Och terminal pop-up är om 20 kilometer. Yes. Dessutom, om din MIG hänger kvar i området så har han jävligt dåligt med soppan. Ja, verkligen. Och ont om robotar. För han har skjutit typ 3. Magic 1-1, Colt 5-1, request bogey dope. Jag tänker inte ens distrahera mig med en bogey dope i dagsläget. Colt 5-1, Magic 1-1, Bra 254-424. Det där är inte min. Nej, det är jag, det är jag. Kvitteras. Okej, okay, jag börjar närma mig 13 kilometer. 10. Pop up. Och fäll de jävlarna. 3, 2, 1. Fälld last. Och nu sticker du därifrån. Bra jobbat. Magic 1-1, Colt 5-1, request bogey dope. Rektor till hemmaboss. Eller vänta, det kan jag fråga själv, inte jag. Fan, är han på 4000 meters höjd? Så, gå ner till max släkt för att spara bränsle. Trimmar om. Så. Kvitterar att målet har förstörts! Jag säger igen, jag kvitterar att målet har förstörts! Bra jobbat. Fan, så jag bara lite senare med att skjuta. Ja, där. Vilken, eller i Frey, det är LS som är, eller L-mål som gäller. Jag anropade AWACS för... Är det onödigt? Det har ju ett jättefint navsystem där. Jävlar, vilken stark radarskärm. Såja, snyggt jobbat. Tack för hjälpen. Inga problem. Det är jag som ska tacka dig över påminnelsen om att jag borde hänga mer på den här servern. Det borde jag. Det är jättekul. Jag valde också mitt lilla personliga plan med Killmark, så alltid synd att fienden inte får se det. Men man helst ska ju fina inte se det överhuvudtaget, så... Kanske kvittar. Jag kör ju också med en custom skin, Olle 47, men det är ingen som ser den. Jag har faktiskt gjort mitt för att sprida Olle 37. Jag laddade in det i... Eller Olle 37, det är Spider, eller hur? Nej, Olle 47, det är F15. Med stationssignal 47. My bad. Det jag hade lagt in i 37:e skinpack var ditt Spider-skin, faktiskt. Ah, ja. Urban 73. Urban 73 var det, my bad. Och det är inte Spider, det är Wolf.
Fast man hette inte Wolf på den tiden, utan man hette Urban. Fast Spider, de var väl Spider medan de körde Stör? Nej, Spider är 71. Ah, my bad. Varför kallar du Spider för? Just det, de hette Spider på... Under den där övningen, så var det. Elite, precis. Elite. Så Spider deras kossan. Yes. Spider alltså, might be a problem. Spider might be a big problem. Precis, ja. Ah, ja, jag tillhör 71 just nu med Sotenäs färger, så... Flyger mig till hemmabasen, bränsle ligger på 40, så jag borde vara okej på det. Även fast lips... månen då? Aj, det blir ingen måne i natt. Det blir flyga snart. Clean. Miggarna kan alltså skjuta ner B-52-orna. Ja. De passerar Vody nu. Så länge jag ligger före och genskjuter de två MiG-21-orna så är det lugnt. Varsågod, min slipsnål ligger efter min bränslenål, så jag känner att jag vill återgå till basen för att tanka. Ja, stig till 2000 meter över havshöjd, så ställ in höjdmätaren på 1013, stig till 2000. Och håll makthåll 0,61. Jag ligger lite snabbare än så jag... Då har du bästa distansekonomin. Alltså, ja, min bränslemätaren justerar redan därefter så. Ja, den bästa distansekonomiska farten är Mach 0,55 på havshöjd. Och sen för varje tusende meter du har i höjd lägger du till 0,3 Mach. Okej, 2000 och saktar in något. Och slipsnålen ligger redan under... Varsågod. Magic 1-1, Colt 5-1, request bogey dope. Så saktar vi in lite till och njuter av utsikten. Ah, titta! Jag får hederseskort. Vad mysigt. Det är en F5 som ligger precis över mig. Oh, Tally 2. Ja, kul. Okay, nej, jag borde inte använda EVK för jag ligger under dem och då ser de mig. Men jag ser dem mot solnedgången. De flyger i formation. Nu jävlar ska det lekas. Önskar jag kunde vara med, men som sagt, bränsleekonomin kräver det hemmaflygning. Och jag har gjort mitt, så att säga. Så, då har vi 74 vald. Ja, jag tackar för ditt. Det var väldigt hjälpsamt. Undrar om de ser mig? Nej, det kan de inte göra. Jag är så mörk och ligger så lågt. Men jag ser dem mot solnedgången. Kruxet är att mina robotar också ser den här solnedgången. De älskar den. Ja, vi fick en good luck have fun från Erik, så jag kan... Magic 1-1, Colt 5-1, request bogey dope. Colt 5-1, Magic 1-1, Bra 277-440 at 35,000. Oh ja, yes, jag kommer komma in under dem. Nej, men jag insåg precis att... Så de inte kan se mig. En sak vi borde göra, det är faktiskt att ha... Träd! Fan! Nej! Helvete piss! Blev du nedskjuten? Nej, det kommer träd rakt framför mig. För jag var så ivrig och tittade upp på dem istället för... Fan där! Okej, du har... B-42-orna. Du vet om att du kommer få ett nytt callsign nu. Forest. Nej, jag bara driver med dig. Kanske in i ett träd är lätt hänt. Jag sympatiserar.
fan vad surt. Jag måste starta upp den här maskinen igen. Och försöka ta mig dit innan B-52-orna. Vilka jag ser nu. Två, fem, två. Ladda sex jaktrobotar. Just det, jag tyckte jag såg någonting i backspegeln, men naja. Vad som än är i luften just nu lär inte riktigt, tycker jag, är värd besväret om vi säger så. Nej. Inte med så många B-52 på väg in. Mm. Nej, men vad jag tänkte säga... Men det är säga... bara fyra stycken och det kan de lätt ta ner, för de är två stycken. Jo, tack, jag vet. Så de har 100 miles kvar till målet då, eller? Ja, jag taxar ut nu. Gör så. Nej, men vad jag tänkte säga innan den kollisionen med trädet, det var faktiskt att om det finns en online-server där 37 skulle agera som en grupp, så är det ju den här. Bara ja. hoppa in som en fyrgrupp Viggen och ut och slutföra ett uppdrag här eller där. Mm. Då har vi också väldigt kompetent upp för, menar jag. Ja, då får ni träna på förbandsflygning. Är det där B-52-orna som jag ser contrailar i left astern formation? Om det är en fyrgrupp, ja. Det är en fyrgrupp. Då är det dem. Då kör jag en bogey dope. För om jag kan ingripa... De ligger bra långt västerut. Fienderna alltså. Vi får se vart de ligger. Colt 81, Magic 11, Bra 276. Jag har en 276, men han är cold. Mm. Magic 11, Colt 51, request bogey dope. Det är åt helt åt andra hållet, så det är nog inte värt att försöka gå efter dem i sådana fall. Så 2780, det är de. 8000 fot. Du kan träna på tillslandning, för det är mörkt som bara den på basen. Låter bra. Tally. Eller nej, det kan också vara du och din femma. F5-man har nog stuckit, så han, jag tror inte han är kvar här. Kan du göra en snabb stigning? Ge mig två sekunder, jag behöver... Just nu så stiger jag till från 2000 till ungefär 3000. Magic 1-1, Colt 5-1, request bogey dope. Colt 51, Magic 11, Bra 278460 at 4000 hot. Kan du bara köra full EVK rakt upp i luften? Nej, det kan jag inte. Jag har inte bränsle till det. Okej, kan du dyka rakt ner i ett par sekunder? Okej, det är du. Ser dig. Sitter du i en F5 eller? Nej, jag sitter i Viggen. På din klockan 12. Vad använder du för att bedöma min höjd då? Din markradar eller? Nej, jag ser dig gå upp och ner. Okej. Okay. Jag ser inte dig i alla fall, men... Aja. Jag ligger på kontrakurs, typ 1000 meter under dig. Alla lampor tända nu. Jag har inte några lampor tända... Det kanske jag borde ändra på. Ja, tänd dina lampor, det är lugnt. Jag har i alla fall också tänt i instrumentbelysningen. Var är B-42 nu? De borde ligga bak. Fan, de är långt framför. Och de... Fan, ligger och attackerar dem. Det är intressant, jag såg inget spår av att myggarna skulle ha anfallit dem, men ja. 52-orna fäller facklor och jag ser en rökplym från en robot. Magic 11, Bra 278
95450 at 3500 flanking. Kom igen. Flyg snabbare, Viggen. Följ den här förbannade extra tanken. Det här är varför man bara fick flyga på 300 meter i mörkret. Hade jag flugit på 300 meter så hade det ändå inte blivit upptäckt. Jag hade inte flugit in i det där trädet, jag hade skjutit ner myggarna och B-52 var säkra. De är visserligen säkra även nu, men... vem vet hur länge? Precis. De har ju en mygg bakom sig nu. Jag flyger på Mach 0... Fan vad det blev mörkt fort alltså! Ja, jag vet. Kontakta fältet så gör något att tända. Annars får du bara köra en tillslandning med rätt barometriska tryck på höjdmätaren. Vilket fält är det då? För det uppfattade jag aldrig. Minvody. Minvody, Colt 8-1, inbound. Mach 1,3. Tänker skjuta av mina 24-or. Ja just det, då behöver jag ha rätt radio för så, min mål. Så, bara bra robotar kvar. Och jag ser andra miggen nu också. Shit. Minvody, Colt, 8-1, inbound. Det roliga med det här uppdraget är att planen gör det de är gjorda för att göra. Miggarna försöker skjuta ner B-52 och de har lyckats med en. Helvete. Viggarna står ut förplanerade mål. F-5-orna flyger kapp. Yes. 10 km till flygbasen. Jag ser den fortfarande inte. Men jag har också ett väldigt ljust rum, vilket inte direkt är bra i sammanhanget. 16 miles. Fuck. Ja. Jag befarar att två B-52 träffade. Jag flyger fan över basen just nu. Så, landa nu. Om ni inte är jätteviktig info så ska jag uppskatta om du håller tyst så jag kan fokusera just nu. Jag har fattat. Men Viggen, flyg högre och fortare. Åh, där var en till robot mot en... Fan, det är bara en 42 kvar nu. Fox 2. Hoppas fan den här träffar, för annars så är B-52 körd. Det där var en robot. Kommer flyga efter facklorna? Nej, den tog 52an. Men splash. Fox. Får inte flyga mycket högre. Splash. Fuck. Jag tror inte några 52 överlevde det där. Uppfattat. Helvete. Jo, en överlevde, den är oh god, RTB. Det är någon på väg in för landning här. Jag behöver flytta på mig från fältet omedelbart. Två överlevde. Men två sköts ner. Men de två överlevande är på väg tillbaka till basen för de är skadade. Fan också. Fan, jag kunde stoppa råkade, det. Jag kunde stoppa men, det. Vad ägnar sig den här F5-an åt? Jag hade kunnat förhindra det här. Jag var ja, så här nära att skjuta ner dem. Jag var så här nära. Bra, F5-an klarade sig bort från det.
Så, nu har jag det. Jag är så djupt besviken. Det är lugnt. Nej, det är det inte. För nu kan vi inte bomba basen. Nu har vi inte vunnit. Jag var så här jävla nära. Kuk. Jag taxar in på basen i alla fall. För jag blev där för power down. Ja. Well. Finns det inget mer att göra än att återvända till basen? Jag sätter på kaffet.